3203, en förening försöker beräkna intäkterna i kronor från en kommande nyårsrevy. Tidigare erfarenheter visar att man bör kunna använda formen i är lika med 1000x, subtraherar 5x upphöjt till 2. Där x kronor är biljettpriset. Vilket biljettpris ger maximal intäkt? Nu ska vi titta. Så har vi A. Vi behöver Y prim. Har vi 1000. Subtraherar med 10x. Så om vi tar Y prim är lika med 0. Så har vi 1000. Subtraherar med 10x är lika med 0. Adderar vi båda led med 10x. Då har vi 1000 är lika med 10x. Dividerar med 10, dividerar med 10. Så har vi x är lika med 100 kronor. Sen vi ska testa om det här är max eller min. Så har vi, ja, det vet vi att det är max på grund av det. Men vi testar ändå x, y prim och sen y. Så har vi 100 här. Så om vi tar. Om vi tar 50 då. Så y prim 50. Då har vi 1000. Minus 10 multiplicerar med 50. Där är 500. Det är större än 0. Så det här är 0. Större än 0. Det är positivt. Y prim 200, så att det bara, så har vi 1000, subtraherar med 10, multiplicerar med 200, det är 2000, det är mindre än 0. Så ser det så. Då har vi max där, maximi. Och hur mycket är det? Så y av 100 är lika med 1000, multiplicerar med 100, subtraherar med 5, multiplicerar med 100 i kvadrat. Så har vi 100 000. Subtraherar med 100 gånger 100 blir 10 000. Så blir det 50 000. Så har vi 50 000 kronor. Är det deras. Vad är frågan? Beräkna den maximala intäkten. Och det är det. 50 000 kronor.